Man måste gick det bra? Ja, det gick bra för dig. Vad bra att du skulle ha däck. Vet du för lite hårt på dig, va? Ja, jag tror det. Jävligt fan. Ja, Ecke. Bra! Är det jag nu? Det är så grymt svårt att nå. Visst, du är inne där hela tiden. Bra! Bra, Roger. Bra bild. Okej. Den också. Ben, hals, huvud. Han slutar inte försvara sig. Han slutar inte röra. Jag tänkte inte på det. Ta varsitt blockmång och poäng och sitt på bänken. Ta varsitt blockmång och poäng och sitt ner på bänken. Jag tror att det där har hänt förut någon gång. Ja, det var minimalt defense. Men jag tänkte att jag skulle testa att göra det på det och det gick jättebra. Oj! Du fick en ny lugg också. Men där kan jag ju säga att det var tur att jag hade plåtskydd på halsen. Ja, det är trevligt att ha. Ja. Det beror på vad man tycker om sitt huvud, såklart. Bra jobbat, Jackie. Det borde vara du som går ut, tror jag. Ja. Det var dags att bryta snart. Jag funderar på det, om man skulle gjort en backkorg med en spännrem på insidan så man kan spänna fast den på protesen. Det är fler också.